Och jag vill först hälsa till alla mina barn Peter, Niklas, Pernilla och Linus. Och förstås min man Hans. Och mina barnbarn Oliver, Bianca, Benjamin och alla andra i min stora familj. Jag älskar ord och därför vill jag dela med mig utav några sådana. Var dig själv. Njut av livet. Man blir aldrig bättre än Kristina Skolin. Tro på mig. Känn dig nöjd, nöjd, nöjd.